anklagelsen emot dig. Det har jag redan sagt. Han höll mig i sina armar. Och så plötsligt... Plötsligt föll han ner livlös under sten. Och du såg inte vem som gjorde det. Och jag talar om för dig varför du inte såg vem som gjorde det. Och bara för det inte fanns en spegel i rummet. För hade det funnits en spegel, hade du sett dig själv ta tag i dockan och hugga den i ryggen på den inte ett ont anande kapten. Ett sånt öde. Stungen av en silkesfjäril. Men det är inte så! Varför skulle jag döda dig jag älskar? Varför? Jo, det kan jag tala om för dig. Det är för att du står i förbund med djävulen. Och han har lockat er att begå detta meningslösa dåd. Nej, inte djävulen. Inte? Hur förklarar du då att man ingenstans hittade dorken som du rände igenom? Han har letat överallt i huset. Och även utanför och ingenstans har man kunnat hitta den. Ingenstans. Men tar man det ena efter det andra så är det inte så konstigt. Slår man följer med någon som är så skicklig med trollkonster som din bundsförvant bevisligen är, så är det inte så svårt att få det ena och det andra att försvinna. Eller hur? På en annan sak. Om det inte var du. Vet vad det då? Det fanns ju ingen annan i rummet än kaptenen och du själv. Jag såg vittnar i alla fall värdinnan på värdshuset. Men gud, det är mitt vittne! Du! Du som har svurit dig till en annan herre än vår ska nog akta dig att du missbrukar hans namn. Jag frågar dig en sista gång. Erkänner du ditt brott? Nej. Då så. Eftersom den anklagade så envis nekar får vi söka andra vägar för framsanningen på. Lägg dig på sträckbänken. Ett ögonblick! Tillåt mig försöka. Vill det bara i tid, fader? Det är likadant med alla de här. Så fort man ansätter dem och pratar om djävulen så ser de ut som Guds fromma lamm. Men så fort man vänder ryggen till... Med det här så är det nog annorlunda. Ja, ja. Ni kyrkans män har inte varit svaga på hoppet. Stackars barn. Jag ber dig nu, inför Gud och alla helgonen. Fräls din själ och försona dig med Herren din Gud innan det är för sent. Kaptenen är döende och ligger på sitt yttersta. Låt honom inte dö ovetande som den uppriktiga ånger. På det att hon må ge dig sin förlåtelse och sedan få dö i frid. Först då kan du försona dig med dina synder och vända ditt ansikte mot Jesus Kristus som dog för dig på korset. Kära barn, om du erkänner din illgärning mot kaptenen och säger att du gjort av med dolken på vägen till fängelset, så kan du inte längre anklagas för häxeri. Om du sedan säger att du agerade i försvar mot kaptenen, så slipper du undan med fängelse. Då får du i alla fall leva. Men det är inte sant! Nu gäller det inte vad som är sant och inte sant. Nu gäller det ditt liv. Kolla om han dör. Varför ska jag då fortsätta leva? Låt oss bedja för hans själs frälsning och din. Samma båt är det. Vakt! Förut den här utgången.
Guds och konungens namn är det min plikt att tala om för dig i den händelse du gör avbön. Kommer du återupptas i den heliga kyrka och därmed få dö som en sann kristen genom hängning. Skulle du däremot vägra göra avbön och vägra erkänna ditt brott mot 10 Guds bud, kommer du likväl att dömas till döden, men då brännas på bål som häxa, fördömd i all evighet. Jag frågar dig nu, mitt barn. Erkänner du att du har stått i förbund med djävulen? Snart. Innan jag gör avbön så vill jag förse honom. Ja, då får du leta bland de döda. Nå, har du stått i förbund med djävulen? Nu ditt ansikte mot Herren, vår skapare. Jag förnekar djävulen och lägger mitt liv i Guds händer. Vill vår frumme fader ta den dömda sista bikt? Det är min plikt, ers nåd, men inte under denna oheliga symbolet av den köttsligas förgänglighet. Som ni önskar, fader. Är du rädd för galgen? Det behöver du inte vara. Ty det står i min makt att rädda dig från dem. Bara du själv vill. Jag vill ha dig. Gud kan inte hjälpa dig nu. Han är inte tid för sådana som du. Men jag har. Jag har väntat länge på den stunden då du ska vara helt utlämnad åt min barmhärtighet. Nu är den stunden här. Så visa mig nu med tecken att du tar emot den hjälp jag erbjuder dig.
Slå död då. Kan inte jag få det, ska inte heller någon annan få dig. Jag dör äldre. Vad? Var blir jag ifrån? Notre Dame är en fristad! Gud förbanne dig, Quasimodo! Fristad! Fader! Fader! Jag måste tala med dig. Ge dig med! Stör mig inte nu! Bara ett ord, fader. Jag vet att det brukar straffa sig för en fattig syndare som jag lägga mig i de högre herrarnas affärer. Men det måste ju göras. Herren var det med nådig. Jag har inte tid. Ge dig iväg. Men den här flickan, hon ska hängas för att ha mördat en viss herrkapten, inte sant? Det ska hon bli gud. Men han är inte död. Va? Han är inte död. Dumheter, visst är han död. Vad är det du vill? Jag vill att ni går till domstolen och talar om för dem som det här. Så slipper Esmeralda dö för ett brott som alla kan se att hon inte har begått. Nåja, jag ska se vad jag kan göra. Jag lovar att berätta för domstolen det jag har sagt. Inget mer. Gud förbjud att den flickan ska dö i onödan. Jag visste väl det. Att det någonstans i denna mörka, grymma värld fanns en sån god och sanningsälskande människa som ni, fader. Så ja. Det är bra. Gå nu och förlita dig på Herren din Gud. Quasimodo, ringaren i Notre Dame. Ringaren i Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame. Han är stor och ful som skam. Ful som skam. Var är jag någonstans? Ja, jag hör inte så bra. Klockorna har gjort mig nästan död. Var är jag någonstans? I Notre Dame. Alla som vill får fristad i Notre Dame. När jag stänger porten då får djävulen vänta utanför. Men varför räddade du mig? Ja, jag raffade bort er i gränden. Jag var dum. Men ni gav mig vatten. Djävulen tar mig ifall att jag någonsin blir blind för detta. Thank you.
terminen komma tillbaka. Vänta! Vänta! Jag gör vad som helst. Jag hoppar från tornet. Jag vill att du letar reda på någon åt mig. Vem? Kapten Phoebus. Du vet säkert vem han är. Men han måste få veta att jag är oskyldig. Bara en blick så kommer han att veta. Kaptenen är ingen bra man. Kaptenen älskar er inte. Vad vet du om det? Du vet väl inte ens vad kärlek är? Du har väl aldrig älskat någon? Jag älskar! Jag älskar mina klockor. Alla mina klockor. Den största, hon heter Gabrielle. Och hon ringer och dovar hela Notre Dame. Gå på Gabrielle, visa henne som är störst. Sen har vi mina systrar, Blanche och Marie-Louise. De tycker om att lata sig, men du grälar jag på dem. Ring! Ring, grälar jag! Och då ringer de så vackert tillsammans. Och sen så har vi försett. Hon är min käresta. Och ringer så vackert. Precis som jag vill stämma. När jag är lycklig då ringer jag i försett. Och när jag är ledsen då ringer jag Gabriel. Då tröstar hon mig. Min mor. Men om du då vet vad kärlek är. Gå till honom. Kaptenen älskar dig inte. Jag såg honom på kyrkplatsen med en annan. Det är inte sant. Det måste vara hans syster. Han räknade som sin största till. Lycka att få tillhöra mig. Kaptenen är ingen bra man. Om du inte gör som jag säger. Så är du inte min vän. Nå så går då. Försvinn. Men hör du illa ditt eländiga missfoster? Försvinn! Ringaren i Notre Dame, Notre Dame, Notre Dame. Han är stor och ful som skam. Ful som skam. Intill den stund jag första gången såg henne så var jag dödsgal. Men ingen annan förhoppning än att få dö på jorden och få min död i himlen. Men nu när jag uppfyllts av hennes sällsamma kraft, så nöjer jag mig inte längre att vänta på himlen. Jag vill ha min lön nu, och ingenting ska hindra mig från att få det. Inte ens mitt löfte till Gud. Förstår du? Din usling! Är det så här du lönar mig? Tänk på mitt löfte till din stackars mor. Hon skulle förvandla dig i all evighet om hon såg dig nu. I himmels namn, tänk på den kvinna som har fött dig. Har hon inte fått lida tillräckligt ändå? Har hon inte gjort allt för att du ska slippa leva som ett djur? Gör du allvar av ditt hot, så har hon gjort allt förgäves. Låt mig, Herre. Förlåt. I ditt fall är det väl snarare en belöning, mer än ett straff. Det sägs att allt på denna jord äger en mening och har en uppgift. Men när jag ser på det, så undrar jag om den filosofin inte har sina brister. Vad har du för uppgift här i livet mer än att leva utan min godhet? För glöm aldrig att det är bara genom min barmhärtighet och din mors välsignelse som du fortfarande andas. Nej, Quasimodo ringer klockorna. Det är hans uppgift. Han är ledsen, du ringer han med Gabriel. Då tröstar hon honom. Med detta dokument i handen, utfärdat av den höga domstolen i Paris och ärkebiskopen i hans personliga sigill, förklarar jag nu denna fristad som ogiltig. Vår kyrka Notre Dame upphör härefter äga kraft att skydda någon som helst person som söks av staten. Förstår ni mig? Vem är ni? Inte är det väl rätt för mig? Är de välgörare? Inte välgörare. Bödel! Varför avvisar du mig, flicka? Här vågar jag mitt liv för dig och du kallar mig bödel. Det tycks mig som att mitt liv är värt mer för er än mer för mig. Det här är ingen tid för ordlekar. Förvånar det dig att du är dyrbar för mig?
Jag vill be om ursäkt för att jag betedde mig mot det som jag gjorde den gången på kyrkplatsen. Jag borde ha respekterat din sorg och väntat med att avslöja mina känslor för dig. Men hör du inte? Jag älskar dig. Ända sedan den första gången jag såg ditt ansikte här på torget har jag varit förhäxad av dig. Jag vill inte höra mer! Jag är en man som har försökt att leva efter bästa förmåga. Men ändå har jag känt att någonting saknades. Du fick mig att förstå vad det var. Och nu är jag här för att söka mina känslor, inte fly från dem. Säg att du vill ha mig. Jag kan ännu rädda dig. Älska mig. Älska mig! Nu förstår jag alltihop. Ingen kommer att tro dig. Ingen kommer att tro dig. Du gör det bara värre för dig. Gå din väg, Satan! Du skyggar för mig som inför ett monster. Men ändå kan jag förlåta dig. Om du följer mig. Tids nog kan du lära dig att älska mig, så när du väl är räddad. Stannar du här så väntar galgen. Då förlorar jag dig. Då förlorar jag dig! Släpp mig! Vad har jag gjort er? Du har tagit ifrån mig min dotter. Det var ni senare som stal min dotter och upp henne. Hon skulle vara till din ålder nu. Men nu är det min tur att äta upp dig. Släpp mig! För det är jungfru Marias skull. Ge mig tillbaka mitt barn. Ni söker ert barn. Och jag söker mina föräldrar. Senare packade jag vad dina föräldrar är. Rosa Sirenskog. Det är allt vad jag har kvar av henne. Om du vet vad den andra som finns, så snälla berätta det för mig. Jag ska krypa dit på mina bara knän. Förfärdeskvinn. Förfärdeskvinn. Jag tar bort din jävla som det. Men du andra skon återfinner. Inte modersfamnen inne. Mitt barn. Min Agnes. Min mor. Den dömda har kommit till rätta. Så låt oss nu med ödmjukhet i våra hjärtan skänka denna arma själ till Herren vår skapare på det han måtte skänka henne sin allvisa nåd. Nej, stopp! Vänta! Förlåt, tala ers nåd. Vem är du? Jag är väninnan på världshuset. Ja, där kaptenen var. Jaha, ja, var det något mer du vill säga? Ja, häng inte den stackars flickan. Hon är oskyldig. Ja, så det är hon. Ja, vem är den skyldige då om jag får lov att vara så frågvis? Det är prästen. Präst? Vilken präst? Prästen i Notre Dame. Förstår jag saken rätt? Anklagar du en kyrkans man att undanhålla något han vet i denna sak? Betyder det att fader Frollo var i rummet tillsammans med kaptenen och den här flickan? Ja, men svara människa! Var prästen med de andra två i rummet? Ja, ers nåd. Med förlov, ers nåd, det är så att jag har en liten förvåra. Det är så att jag ibland inte kan låta bli att kika i nyckelhålet på vad mina gäster har för sig. Ja, det är synd och skam. Det riktar jag snart. Ja, det må jag säga. Ja, vad såg du nyckelåret den här gången då? Jag såg prästen med dolk i handen. Det blir bara värre och värre. Hämta hit på det, Frollo. Såg du prästen hugga dolken i kaptenen? Han höll dolken så här. Sen smög han fram bakom ryggen på kaptenen. Och sen, ja, sen vågade jag inte sinning, så jag sprang och hämtade hjälp. Är du medveten om att straffet för ont förtal är strängt? Mycket strängt. Det är inte förtal, ers nåd. Jag kände på mig redan när jag såg honom i gränden att han skulle bringa olycka i mitt hus. Han sa inte ett ord, men ögonen glödde som kol. Ja, jag ville det inte, men kaptenen var så. Han är död! Han är död! Prästen är död! Han är förstörd. Sittar man mitt nedsamma av 10 hästar. Verkar som att ödet har tuggat i sig ditt sista lilla halmstrå. Synd. Jag hade gärna hört
vad prästen hade att säga. Så nu om det inte finns något mer som har något att tillägga så bjuder jag dig att möta din herre och Gud. Mina vänner och även ni gott folk som står här omkring. Ni är smart på hemska och underliga ting. Då ska ni få er en historia som ni inte känner. Jag ber er i så fall att låna mig ett öra. Och när det är så gjort så lovar jag er, jag ska inte störa. Det här är inte tid för diktad vers. Ja, hade du något att tillägga? Bara det att min vers är sann medan er sanning är falsk, Gersmål. Grip den mannen och för honom härifrån! Innan jag går så vill jag bara bringa klarhet till en sak. För att om jag har förstått saken rätt så ska den här flickan här hängas för att ha mördat mannen här. Det här är nämligen Rexen Samet Fibus, kapten i kungens kavalleri. Och som alla kan se, en man som inte kan räkna till det döda och begravda. Så eftersom att kaptenen är synnerligen levande så faller anklagelserna för den stackars flickan som står där lika ren och oskyldig som den dagen hon föddes. Att kaptenen är levande ser jag, då jag inte är blind. Ja, så nu vill jag inte höra något mer om det. Inte ett ord över mina läppar, men släpp flickan fri. Glömmer, kära vän, att denna rena och oskyldiga lilla varelse erkänt att hon en gång var förstulen mot djävulen. Detta innebär att det är min plikt att hänga henne. Skulle hon inte erkänt och gjort öbön så skulle hon istället bli bränd på bål som häxa. Ja, att kaptenen sedan kommer helskinnad och dödens kloren och man istället får tillskriva hans goda tur en föröverskans bönhärtighet. Eller... vad säger kaptenen själv? Här är perfekt. Eftersom jag inte minns någonting av vad som hände den kvällen så kan jag varken lägga till eller dra ifrån. Allt jag vet är att jag är militär. Det tillkommer därför inte mig att hänga häxor. Det överlåter jag åt er. Som bättre förstånd i saken. Böden? Böden! Kaptenen gör oss alla här ett annat av vårt förstånd. Så hjälp nu inte djävulen att leka i gudfader. Vart är du på väg? Vad tror du att du är på? Grip den mannen! Allt hänger er själv, Versmål, om ni behagar. Nu är det bra stursk, versmakare. I gott humör efter att ha knäppt överheten på näsan står du där med båda armarna skett vid sidan. Dröj du ett tag så ska vi se om överheten inte kan knäppa dig på näsan. Nämligen att fatta tag i böderyxan med båda händerna. Så här. Sedan lyfta den över huvudet. Så här. Kan till sist hugga av repet i falluckan. Så här. Han sprang sin väg för att aldrig synas mer. Döden gjorde sig klar för att den sköna hämtade ner. Han flög som på vingar. Behövde i någon trappa. Och hårt höll han lien väl dold under sin kappa. Väl uppe bjöd den sköna honom sin mun till tack.
Föga visste hon att det var dödens kyss hon drack. Försaka
Så gärna för mig. Gå och låt era sinnen mögla bort i fördömelsens mörker. Men kom inte till mig så jag inte behöver frälsning. Jag skiter i det. Jag skiter högaktningsfullt. Ja, då var vi redo att börja då. Ja. Är första deltagaren redo? Ja, då sätter vi igång. Inte illa. Inte illa alls, men det ser så skillnad tycker jag. Vad säger den församlade juryn? Vi vill se ännu värre. Så han skrattar hackor, herre. Nästa. Är du redo? Ja. Vi vill se ännu värre. Så han skrattar högt vår herre. Har vi någon mer frivillig? Någon? Ja, vi har en herre. Bra. Bra. Det må jag säga. Fulare prydnad jävlar själv inte kunna bära på maskerad. Jag tror att alla här församlade kan hålla med om att vi är ett av de nya närbåde. Får du ers excellens träda fram så att vi kan genomföra ceremonin? Vad som låter ringer i hålan? Pucken ryggen! Med stora hur som fan! Vi släppte ut den natan! Mina damer och herrar! Får jag be om lite respekt för vår nya närpåve? Visserligen må han vara fulare än det fulaste jag sett, men inuti honom kanske det strålar ett ljus. Ett ljus som många av oss andra saknar. Akta dig, jag kan slita dig i stycken ifall att du ifall att han blir arg. Dumt prat. Varför ska han vilja slita någon i stycken? Ge mig snälla hans emblem så att vi kan genomföra ceremonin och att han kan vaxa sin nya värdighet. Du är nu krönt narrpåve. Och så länge som den här dagen varar, ska du behandlas som sådan. Mina damer och herrar, vår nya närpåve! Min fader är en fågel, min mor en fågel smakar. Jag far över vatten utan båt och utan båt tillbaka. Min fader är en fågel och min mor en fågel smakar. Jag far genom landet utan vagn. Och utan vagn tillbaka. Och vår är min far i en fågel. Och min mor i en fågel smaka. Så skulle jag vilja mig vilsen i världen. Och aldrig hitta tillbaka. Min fader är en fågel. Min mor en fågel smaka. Jag lever ett liv av frihet, en gåva jag ej vill försaka. Sluta inte. Sjung. Fortsätt sjunga. Din olycka! Har jag sagt åt dig att aldrig visa dig här på torget? Jag ska lära dig ditt missfoster! Se på henne! Hur hon förvrider våra sinnen med sina häxkonster! Jag säger detta som ett varningens ord. Vakta ert förstånd! Djävulen kan vara mitt ibland oss. Res dig upp. Res dig upp! Försvinn därifrån! Försvinn! Ut! Det var med en kall fisk det där. Men ögonen hans glödde som kol. Med den blicken skulle man säkert kunna bota både bakhus och hicka vilken tid som helst på dygnet. Ja, säkert. Om jag vore som lilla fröken så skulle jag ta mig noga för sådana där. Men om han skulle ta mig däremot så är jag snälla. Gott mör och vänlig
någon. Jag vågar påstå. Ja, från en så vill man strax en annan. Mina vänner, jag glömde säga... Jag ber så hemskt mycket om ursäkt, men jag ville faktiskt bara... Kvinnor har verkligen ett så vackert offer i sina klor. Vad heter du, min tös? Vad heter du, min tös? Jaså. Det är kanske en hemlighet jag vill behålla. Låt mig dypa min hemlighet. Mitt namn är Fibus. Kaptenen i kungens kavalleri. Och den saligaste mannen i hela Paris. Och skulle du komma på fråga mig varför? Därför att du ville dina strålande ögon just på mig. Kanske tror jag driver med dig. Om jag ser att man alla jävla hemsöker mig om natten. Om du, Janne, sa dig föddes som ett hjärta. Tack, herr kapten. För att ni räddade mig. Vänta! Du glömde säga ditt namn! Så får vi försvann. Fladdermusen gick vi åt. Han var inte stum i alla fall. Vad märkligt. En potatisäck som jämrar sig. Vad är det? Kommer jag för sent? Jag hörde rop på hjälp. Och så jag sa till mig själv. Kvinnor sa jag. Det är en kvinna som tvivlade rop på hjälp du hör. Som jag upptäckte bredvid sprang jag för att bistå din nödställe. Utan att tveka sprang jag rakt emot förövaren. Jag måste ha snuddat på en sten. Ja, det är säker på att en nödställd alltid kommer minnas ditt hjältemod. Och bära din ära sitt hjärta. Kom nu. Ja, jag hade alltid en satans tur här figurerna. Som slapp smaka min brede. Sa han inte till henne, va? Sa han inte att hon skulle akta sig noga för sådana typer. Det vet man vad de har i huvudet. Det har man ju hört. Usch, vad kallt det har blivit. Säng skulle vara skönt att ha. En kudde och en filt. Att ligga där med magen mätt och stinn och se upp mot stjärnorna. Det skulle vara något i. Eller ett tak över huvudet. Det är inte så dumt när det regnar. Och om det är kallt, som ikväll, då gör en brasa gott. Fast ingenting värmer ju så innerligt som ett famntag från någon man håller kär. Lyckan är för somliga. Lyckan är för få. Frälsning är för stora och fördömelse för små. När himlens portar öppnar sig och änglar faller ner så tror jag inte mer än jämt på det jag hör och ser. För lyckan är för somliga. Lyckan är för få. Frälsning är för stora och fördömelse för små. Guds fred i den afton, mina herrar! Ja, nu förstår jag. Ni förväntar er allmosa. Jag hade måste tyvärr upplysa här att jag själv, min enkla person, själv tillhör Guds fattigaste barn. Nej, istället.
istället kanske jag kan få nöjet att vederkvicka här med ett stycke bärs som jag efter egen hand inte komponerat. Nej. Inte det. Nej, då vet jag inte vad jag kan stå till tjänst med. Ingen ville ha det, det var otur. Men eftersom ni ska hänga får man säga att du har tur i otur.
oturen är smakare. Häng honom! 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 Det är precis vad vi ska ha det. Ja. Om inte du vill ha honom förstås. Jag tar honom. Va? Gratulerar världsmakare! Bättre fru hade inte kunnat få. Alltså, ta där handen. Min bästa fru. Sen ska jag glömma den lycka som har vederfört mig av min goda gärning. Och jag lovar och svär att det till den dag jag dör att jag ska... Det är för mycket ord, världsmakare. Ställ dig upp istället. Men sätt fart då! Och så tar du den blivande hustru i handen. I 6 månader ska detta... oheliga äktenskap vara. Därefter må ni båda flyga och fara. Nu är du hans hustru och han din man. Nu är Fido, lev som ni kan. Jag ber att få tacka så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket. Om det är någonting jag kan ta tjänst med en liten vers eller så, så är det bara att säga till och än en gång, tack så hemskt mycket. Du pratar med mig på världsmakare. Vill lägga ner, ut med. Men släpp fatan, mot dig här ner. En narr har jag blivit. En narr utav mina egna sinnen. Hjälplöst sprattlar jag i fåfängans klor utan att kunna ta mig ur dess grepp. Jag som haft som enda önskan att få bli fri människorna och i fred få ägna mitt liv åt de höga vetenskaperna har blivit snärjd utan någonting så lågt och ovärdigt som lusten efter en kvinna. Denna ljuva varelse som tycks kunna skänka mig mer ljus i mörkret än något evangelium någonsin har gjort. Att få famna henne. Att få vila huvudet mot den mjuka halsen. Att få känna doften av ungdomen i hennes hår. Att få ägna henne all min längtan. Inget pris kan vara för högt för att nå en sådan frälsning. Min lilla fru, vad vill du med? Bara göra sånt en man ska göra med sin kvinna. Förlåt, det var inte alls min mening att vara övermodig, men vi är ju faktiskt gifta och är inte ordnat så att en kvinna ska löna sin man med en kärlek. Men varför rädda mitt liv? Varför tog mig som äkta man? Det var onödigt att du skulle hängas. Var det den orsaken? Vad skulle det annars vara? Nej, jag tänkte kanske... Det gör detsamma. Fröken Esmeralda, låt oss sluta fred. Jag lovar att jag inte vidare ska ta mina äktenskapliga rättigheter i anspråk. Vidare utbyte vore väldigt glad om jag slapp se den där igen. Vad är det hos denna simpla varelse som gör mig så svag? En danserska, sänd av djävulen, har spunnit sin trollväv i mitt innersta. Och för varje ryck att komma loss så snärjer jag in mig mer och mer. Jag är flugan som har trasslat in sig i spindelns nät. Men jag får inte förgå som flugan. Jag måste överleva som spindeln. Jag måste fånga in mitt offer. Jag blir jägaren och hon blir bytet. Jag är spindeln som spinner min trollväv mot ljuset. Jag är Claude Frollo, som ingen annan önskar har än att slippa ut det tröstlösa mörkret. Jag längtar efter ljuset, som den förtappade efter frälsning. Jag längtar efter frälsning, som den blinda efter ljuset. Jag vill älska. Jag måste få älska. Slippa hatet i mitt blod. Älska. Men om ni inte vill ha mig som man så kanske ni ändå vill ha mig som vän. Kan hända. Vet ni vad riktig vänskap är? Det är att vara bror och syster. Två själar som rör vid varandra. Utan
en man och en kvinna som inget ont tror på. Det är himmelen. Vad ska man bära sig åt för att behaga er? Var en man. Var inte svårare än så? Ja, men jag är ju en man. En man har hjälm på huvudet, en värja i handen och sporrar av guld på sina hälar. I så fall är jag inte någon man. En man är någon som kan beskydda mig. Beskydda? Ja, du tänker på det där som hände i gränden. Hade jag inte snubblat på den där stenen? Den där hemska puckelryggen. Quasimodo, hur bar ni åt förresten att komma undan hans klor? Vad betyder Phoebus? Phoebus betyder solsken eller solgud. Vik undan, frästare. Vik undan! Jag säger detta som ett varningens ord.
Vakta ditt förstånd. Men de sjunger. Här är det som att himlens portar öppnar sig för den allsmäktiges ljus. När hon dansar. Här är det som att änglar stiger ner på jorden med löfte om nåd. Här är det inte förundligt med konsten ändå. När man som jag lever med konsten som bästa vän blir man ofta påminn om att livet är att leva. Hur tröstlöst den kan verka ibland. Hur bäst man går och står, så uppenbarar man sig framför en. Det är lätt att glömma sina umbärande. Att man inte ätit ordentlig mat på 3 dagar. Att man inte sover ordentlig säng på 3 veckor. Att man inte famnat med ordentlig kvinna på 3 månader. Tro mig, inget pris kan vara för högt när belöningen är att få njuta av konsten. Den sköna konsten. Smärtsmakare! Kom hit. Ja, här är kapten. Namnet? Var den vackra dansersen? Jag vet inte. Det är allt jag har. Kallar man henne för Esmeralda så lyssnar hon. Esmeralda. Jag drar mig platsen, vänta lite. Mina tankar har inte varit hos dig den senaste tiden. De har varit hos någon annan. En man. Förlåt mig, heliga moder. Jag vet att det kanske är syndfullt, men jag rår inte för det. Jag har varit så glad. Det kan väl inte vara något ont i det? Jag som alltid levt med Herrens förmaningar under huvudkudden. Och alltid försökt att leva efter dem på bästa sätt. Men nu känner jag mig redo att släppa in andra tankar i mitt sinne. Jag känner mig redo att söka meningen med att jag föddes till kvinna. Och helige moder, jag skulle så gärna vilja finna din nåd för dessa tankar. Kära vän! Jag hade nästan gett upp hoppet om att få återse dig igen. Har jag inte lyckats att vara igenkänd? Du kan vackert unna sist i sågs. Men varför hade du så bråttom? Skrämde jag? Nej. Nåja, klockringen gick fast. Men hans kompan stack i stunden. Vet du vem han var? Tänka sig, en klockringare som bort för unga flickor, som en annan greve. En tjurskytt som jagar ädelt byte. Stackars man. Men vi har alla också arsjon. Du vill ändå placera med dig på en horad plats. Som att stiga ply med händan på en gris. Esmeralda. Hur vet du mitt namn? Jag har sen vi sågs i gränden. Så det enda ord och läppar att kunna forma. Det är den där tanke min hjärna kunna föda i tanken på dig. Esmeralda. Hur vet du mitt namn? Jag vet det bara. Och nu när jag vet ditt namn. Så måste jag för gott göra dig. För det hemska som händer i gränden. Det är jag som borde gott göra er röka till. Nå. No. Vad säger du så? Vad sägs mot lite ett förtroligare samtal oss mellan? Så kan du för gott göra mig hur mycket du vill. Möt mig 9:00 på Le Petit Paquet och fråga efter Sankt Marta-rummet.
Samtycker du? Då ses vi klockan 9. Ja du, glöm inte bort mig nu. Det var som tusan. Vem är ni? Ni gör mig orätt här, kapten. Jag är bara här för att hjälpa er. Vem jag är kan däremot göra detsamma. Hjälpa mig? Vad vill då ni ha utbyte? Den där beredet av er motgåva är att ni hjälper mig finna svaret på en olöst gåta. Var det enklare än så? Jag är nämligen en viss talang med att lösa gåtor. Ja, men särskilt livets gåtor. Livets gåtor är aldrig svåra att lösa. Bara man har nyckeln. Fint sagt. Den ska jag komma ihåg, men vad är det för gåtor ni har till mig? Min bror har gett mig uppgift att finna reda på hans försvunna dotter. En uppgift som jag i 11 dagar har misslyckats med. 11 dagar av lönlöst sökande. Fram tills idag, när jag bara från mitt eget fönster, hör en röst som jag känner igen som min brors dotters. Jag skyndar dit för att se efter. Men för sent. Jag ser flickan försvinna bortåt. Medan ni, herr kapten, står kvar och ropar efter henne. Vad heter er brorsdotter? Charlotte Molendino. Ja, då är ni all galen tunna fader. Ja, den här flickan, hon heter Esmeralda. Det är inte sant! Det var min brorsdotter ni talade vid. Säger ni annat så ljuger ni. Fromme fader! Vore ni inte en kyrkans man? Slut med dem på duell här och nu. Jag tål inte att kallas lögnare. Trots att jag är en kyrkans man, så antar jag er utmaning. Men då måste ni först bevisa för mig att jag har orätt och ni har rätt. Först då tar jag tillbaka ordet lögnare. Nu ska jag kunna övertyga er. Ta mig med till platsen där efter ett möte. Sedan där så kan ni gömma mig någonstans. Där jag med mina egna ögon kan se om det är den flickan jag talar om. Ett underligt förslag. Men låt gå. När jag hittar rummet så kan du gömma dig i garderoben. Tills ni har sett vad ni vill se. Förutsatt att ni betalar för rummet. Men glöm inte bort för överenskommelse. När ni har insett ert misstag så ska jag jaga upprättelse. Överenskommet. Så tills ikväll. Men jag är inte lika nyfiken som de där andra skvallertapporna. Tror att det är den där stackhetska bönen som ska straffa honom. Jag vet inte. Nej, jag intresserar mig inte för sådana ser ut. Men han som är så stor och svarta, hemska ögon. Titta. Där är den där zigenerskan som flyttar södra. Nej, zigenare tvi! Gud bevare barnen. Har ni inte mer vett än att rädda zigenerskan? Så du har hört de senarna från Rims? Ja. Ja, de som har barnakött. Ja. Jag säger det att det är mer än bara skvaller och vidskepelse. Senarna stal barnet från en mor. Nej. Ja, kvar i vaggan låg bara flickans rosa och lilla sikans sko. Vadå för sko? Fortsätt! Ja, dagen därpå då hittar man en enögd liten krympling i flickans vagga. Zigenarna fick man aldrig tag på. Ja, och vaskan av en älv. Fann man armen av en 1-årig liten flicka. Köttet var avgnagt och luktade peppar. När mamma fick veta detta försvann. Ingen vet vart hon tog vägen. Äsch! Det där är bara på. Vänta! Vad hände med mossbarnet? Ärkebiskopen drev djävulen ur honom och när han blev äldre skickades han till Paris för att bli ringare i Notre Dame. Ding, ding, ding.
utdela flygel åt mäster Quasimodo. Klockringaren vårt, kära Notre Dame. För överfallet med stackars innerskan döms han till offentlig flygel och 2 timmar vid skampålen. För hit honom! Som ni alla kan se, så har han en märklig utväxt på ryggen. Denna utväxt kommer sannoliken inte att göra det hela behagligare för vår gäst här idag. Mina damer och herrar, till er ära och andras vanande. Jag söker ett rum att njuta kvällens sena timmar i. Jag förstår precis. Är det någon ny den här gången? Det är Sankt Marta-rummet ledigt. Ja, då, lika ledig som jag själv är. Ledig för alla kärlekens lika. Om jag får leka dem med er, min kapten. Hur mycket? Min kapten! Hur kan en man förolämpa en kvinna så? När det enda jag drömmer om är att få ge min röda blomma. När det enda jag ville att få känna är starka kropp ta emot min heta längtan. När det enda jag ville... för rummet? 2 frans, 3 med rena dag. Jag tar det. Ta ni mig också, min kapten, får ni rummet gratis på livstid. Och kanske lite kilikik på köpet. Det är en god affär, min kapten. Ingen vet så väl som jag hur man heter upp matfolk bäst. Nej, paket, ge mig nyckeln nu.
Jag kan inte bli sen till det här mötet. Jo, väl. Här är nyckeln till rummet. Nyckeln till mitt hjärta har ni redan, min kapten. Han stannar här. Men lilla paket. Det är omöjligt. Här måste vi komma med in. Ta lov på min heder. Så snuskummer, har ni inte vett att skaffa egna frumtimmer utan måste stå och kika i nyckelhålet på andras? Snuskigt, det var det. Ja, i så fall. Skämliga rum. Lyckan man vara med om. Men frågan är... om detta inte är det värsta hittills. En flicka i famnen och en präst i garderoben. I en och samma stund. Den ekvationen får inte jag ihop. Men jag antar att den som gör affär med djävulen enkelt får gå med på att ett och ett och tre. Märkligt och nervös jag känner mig. Det känns inte som det brukar. Det är någonting speciellt med den flickan också. Men när hon ser på mig, ser hon rakt in i mina mörkaste skrymslen. Nej. Det kommer gå bra det här. Bara man lägger manken till. Varsågod, kapten. Det är serverat. Klockan 12 ska det här lammet vara öppet och rummet tomt. Glöm inte det. Esmeralda! Föraktar ni mig, herr kapten? Föraktar jag? Varför det? För att jag kom. Men älskade den. Hade du inte kommit? Hade du kanske haft dig för det? Det skulle jag aldrig vilja. Men då blir allting bra då? Ni förstår inte. Vad är det jag inte förstår? Att jag inte skulle stå ut med att missa er. Varför skulle ni missa mig? Man kan inte missa något man inte har. Nu gör det mig orätt. Ingen skulle ge mig större lycka om du tar emot min kärlek. Jag vågar inte värma mig vid en eld som inte brinner för mig. Den elden har tänts av dig, jag brinner för dig. Och snälla ta mig till dig innan någon har bränner mig för illa. Men om jag ger efter för er nu kommer det kanske föra mig efteråt. Om jag inte ger efter så tröttnar det kanske och ber mig gå. Vilket jag än gör så kommer jag att missa er. Men lilla dumsnut. Vore vi skilda åt? Skulle jag vänta i 1000 år på försoning? Men nu är vi tillsammans. Och ska vi vänta så länge? Era ord är så vackra att jag... Nej. Jag skulle inte kunna bringa er någon lycka. Vi är inte utav samma slag. Jag frågar din gunst där med lycka. När jag ser in i dina ögon ser det goda seger över det onda. Må djävulen ta mig om jag någonsin blir blind för detta. Yeah.
vattnen. Kaptenen ligger döende och den stackars paket är helt förkrossad. Esmeralda har gått bort för ett brott hon inte har begått. Och Frollo? Ja, man kan väl säga att han är lite av en ulv i fårakläder. Ja, vad som händer, det får ni veta efter pausen.